Hallå där ute YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna till ännu ett avsnitt av Pokémon Emerald. I förra avsnittet så var det tränarstrider överallt. Nåväl, lite story progression gjorde vi väl lite. Men som ni märker, jag är tillbaka i Dewford Town. Och det är för att jag grindar lite, om jag minns rätt. Offscreen, kanske, eventuellt. Kommer faktiskt inte ihåg. Men vi är redo att ta hand om det här gymmet. För vi är på tillräckligt hög nivå nu. Så låt oss bara köra igång. Låt oss inte slösa tid, utan låt oss bara gå. Det här gymmet innehåller fighting types. Så det är alltid lika mysigt. Åh, jag hatar att möta fighting types. De har bara två svagheter. Förutom i sjätte generationen då, när de har tre svagheter istället. Det är Meditite, det är en fighting och psychic type. Jag vet, udda kombination, men ja. Det är en sån Pokémon som blev bra i fjärde generationen. För fighting och psychic går inte riktigt ihop i den här generationen. Inte riktigt. Det här gymmet kan innehålla spår av dubbelstrider också. Så låt mig bara se till så jag har rätt. Det har jag. HM har ett föremål. Oh, by the way, jag köpte lite super potions innan också så att vi överlever det här. Här är någon double battle. Yes. Popeye the Sailor Man. Macho Peru. Jag borde inte behöva berätta så mycket om Machop, för liksom... Hallå! Jag använde honom i Pokémon Gold, vilket inte var så länge sedan. Vad var det jag tänkte på? Jo, jag använde ju Machop och hans utvecklingar i Pokémon Gold. Alltså, det känns ärligt talat som att Pokémon Gold var flera evigheter sedan. Alltså på riktigt, det känns som att det var flera år sedan jag spelade igenom det. Trots att det bara var... jag vet inte så länge sedan det var jag avslutade, men det var inte så länge sedan i alla fall. Men det känns som att det var extremt länge sedan. Kattjävel. Låt bli mina hörlurar. De är ömtåliga. Alltså, jag ska inte hörlurar till exempel iPhone. Alltså, de är så känsliga, de hörlurarna. Det är överdrivet. Åh. Nåväl. Bam. Takao! Sorva, takao! Har jag... Wing Attack, bruh. Som ni ser i Pokémonen som tränarna här har bara på nivå 13. Och så tänker ni, ja, du vill ju inte möta eller strida mot det här gymmet förrän du var på nivå 18. Nej, för att det är lite obalanserat på det sättet att tränarna i gymmet, deras Pokémon är på 13 och sen är gymledarens Pokémon typ mycket högre. Så det är spännande hur de tänkte där. Makuhita. Makuhita är en fighting type, helt enkelt. Som är så jobbig att möta. Den är så jobbig att strida mot. Eller i alla fall, dens utveckling är så irriterande. Nej, jag vill inte lära double D. Nej. Nej tack. Det tackar vi nej till. En tränare till, sen är vi framme vid gymledaren. I'll crush you. In Soviet Russia, candy crushes you. Om någon fattar det där så... ja. Hör, fattar ni? Alltså kolla! Meditite, för hon mediterar. Bravo Game Freak. Bravo. I see what you did there. Yes, indeed.
Här har vi honom, gymledaren själv. Hallå eller? Där är Brawly. Han är en surfer. Yes. Yippie, surfare. Bam, bam, bam. Han är surfare, borde han inte vara en vattentyp gymledare? Egentligen. Nej, jag ska inte klaga. Jag hade gjort väldigt dåligt ifrån mig om han hade varit en vattentyp gymledare. Det hade inte gått bra alls med det laget jag har just nu. Så överlever han med typ 3 HP. Dall, dall, damp. Och så använder han en bulk up. Bulk up ökar attack och defense med ett steg. Ser ni vilken skillnad det gör eller? Men när man själv använder det, nej, då gör det ingen skillnad alls överhuvudtaget. Men när de använder det, oh, då blir det skillnad, ska ni tro. Jesus. Pocket Monster, why you do this? Ja, hon använder en attack som är ny för tredje generationen. Yay. Det hon skulle, alltså det är Focus Punch. Och vad den gör är att i början av en runda, innan någonting annat händer, så blir man fokuserad. Och sen, om man undviker att bli träffad av en attack under hela rundans gång, så i slutet av rundan så blir motståndaren träffad med en attack som har en sån djävulsk styrka. Men om man blir träffad av en attack så står det bara lost. Jag vet, det går inte att prata engelska när man är torr i munnen av någon anledning. Det kommer stå it lost, it lost its focus and couldn't move. Så det är en high risk, high reward attack helt enkelt. Allt eller inget ungefär. Wingataku. Se, nivå 19. Hallå eller? Tränarna var på nivå 13 och så kommer han där med nivå 19 Makuhita. Är det obalanserat eller är det obalanserat? Jag vet att de var tvungna att ha lite level difference mellan första och andra gymledaren. Men seriöst, kom igen. Vi besegrar Brawly. Jag har aldrig besegrat Brawly så här lätt förut. Aldrig i hela mitt liv. Så det var jättetrevligt. Wow! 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 Made a much bigger splash than I expected. Bro, you swamped me. Surfer dude. Surfing USA. Everybody was surfing. Surfing USA. Knuckle badge. Betyder det att vi kan spela som Knuckles the Echidna nu? Knuckles the Echidna är en Sonic-figur. Det enda Sonic-spelet jag har spelat i hela mitt liv. Eller ja, jag ska väl rätta sig. Wow. Och som vanligt kan jag inte prata. Det är kul. Vi behöver inte ens hela. Whoop-di-doo. Så nu ska vi tillbaka till Slateporte. Puerta. Nej, vänta. Puerto de Slate. Ja, så får det bli. Nåväl. Ahoy! Matey. Miss Wobby. Jag saknar faktiskt att spela in The Legend of Zelda The Wind Waker. Men nu är saker som de är. Mitt Wii är inte hemma. Så Wind Waker har en paus just nu. Och jag tror även att jag själv behövde den pausen egentligen för att återfå min mentala stabilitet. Plus att det känns bra med en paus för då kan jag planera ordentligt vad vi ska göra i nästa avsnitt av den serien.
Sonic Heroes, Sonic Heroes. Sen kan jag inte resten av texten. Hepp, det var ju synd. Ding, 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 ding. Follow me, set me free. Trust me and we will escape from the city. Jag kan inte hålla en ton för 5 öre. Jag vet. Förlåt! Hur många gånger har jag sagt att jag aldrig mer ska sjunga i en av mina videor? Jag har ingen aning. Många gånger. Men det är så kul att sjunga när man inte kan sjunga. För att då känner man riktigt att folk sitter där hemma och stoppar in ost i öronen för att slippa att lyssna på mig. Där är Trickmaster's house, by the way. När man går in så ser man något som bara blink och så bara "You're being watched." Och sen trycker man på A-knappen där det blinkar. Hugger. How did you know that I concealed myself beneath this desk? You're sharp. I'm a B-sharp. Pokémon nerdsnack här då. Ooh. Mysteriskt. Challenge accepted. Det stod bokstavligt talat challenge accepted. Yes. Här inne behöver man katt. Så om du inte har det, gå till Raspberry och fixa det. Och har du ingen HM-slav så skaffa en. Det är mitt råd. Ja, jag vet. Det här avsnittet kommer också innehålla ganska mycket tränarstrider, men var lugna. Alltså, vi besegrar ett gym, så bara det är ganska roligt. Audition. Jag fortsätter att använda Sweetscent. Gärna för mig, för att om du fortsätter att göra det så blir jag väldigt överlycklig. I och med att om du bara använder Sweetscent så har du ingen nytta av Sweetscents effekt. Och det gör mig glad. Fu! Är det bara jag, eller ser Aarons rygg ut som en pipmugg? Ni vet, en sån mugg som bebisar dricker ur. Maiden. Run to the hills. Dun, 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 dun. Run for your life. Life. Alltså, jag älskar det. När man säger life, då låter det som man säger life, fast på skånska. Life. Tjena life, vad gör du här? PP-episoder på blablabla, har jag några? Yes, det har jag. Bra. Har jag några paralysis heals? Nej, men jag har cherry berries. Så det är lugnt. Cherry berry. Ja, just det, man kan göra det här också. Får kolla om den är spicy. Dry. Sweet. Bitter. Eller sour. Hopp. Så kan man göra. Och det är inget jag kommer gå in på just nu. Vad alla de där sakerna är, det kan vi gå in på senare när vi kommer till det stället. Har jag. Åh, här glömmer jag alltid bort vilket som är en återvändsgränd och vilket som inte är en återvändsgränd. Tredje generationen. Man kan inte springa inomhus. Det går så segt. Alltså min hand. Alltså mitt ena finger är så nära på att trycka ner speed-up-buttonen just nu. Det är så nära. Men nej, jag ska hålla mig. Jag kommer bara använda speedup-buttonen när jag grindar off-screen eller om jag måste ta mig till ett ställe som ligger långt bort. Så vad man gör här i Trickmasters house helt enkelt är att besegra tränare. Man kan hitta mail också som är helt värdelöst. Och sen ska man ta sig till den där saken som är till höger om mig just nu. Det är en scroll och man behöver faktiskt den, för det på scrollen så står det en kod. Och den koden behöver man för att öppna en dörr. Hopp. Nej, jag missar Rock Tomb. Varför använder jag Rock Tomb? När jag har metallklo. Åh, Jesus. Metallklo. Stengrav. Har jag? Ja,
Aj. Lersmäll. Huvudrumpa. Haha. Nej, jag ska bara. Rumpa stavas med ett T på engelska. Så. Oops. Vet ni vad som är jävligt gott? Chokladmos. Chokladmos. Nej, men chokladmos är faktiskt riktigt gott. Synd att jag inte har mer. Det är då gott. Efter det här ska jag bara mig gå och hälla upp ett glas läsk åt mig själv. För jag är så torr i flabben. Ni anar inte. Jag vet inte varför heller. Det är kanske för att jag har druckit för lite idag. Förmodligen. Min hund håller på att ramla ur sängen just nu. Ser lite roligt ut. Man brukar säga halva inne, men hon har bann mig halva ute. Alltså, seriöst. Hon ligger typ precis på kanten. Och det ser verkligen ut som att hon flyttar bak lite till, så kommer hon ramla ur sängen. Det är trevligt. Stackars hund, om hon gör det. Hon är ju så gammal, hon kommer ju bryta lårbenshalsen eller något sånt. Ser ni? Här har vi Last Robin. Oh, det var en shroomish. Jag tittade inte ens. Jag kom bara att tänka på, oh, det här är Last Robin. Se, kvinnor kan heta Robin. Ach ja. Ach ja. Det är ett könsneutralt namn. Och på vissa ställen i världen så är det faktiskt mycket vanligare att kvinnor heter Robin än att män gör det. Här i Sverige så är det vanligare att det är ett killnamn. Men i typ... jag minns inte om det var Storbritannien eller USA eller något av det. Där var det vanligare att kvinnor heter Robin. Så det är missvis. Kom igen, Shroomish, bara döda H-en så vi kan byta någon gång. Tack så mycket. Tack så mycket! Då byter vi. Vitsi! Hörru! Du ramlar ur sängen. Ja, det gör du. Sluta glo på mig. Det är läskigt när du glor på mig. Hatar när djur glor på en. Oh. Last Robin. Varför är det alltid de dåliga lassarna som får mitt namn? Damn it. If I Red Leaf Green så har Last Robin bara en Jigglypuff. Yay. Jigglypuff på nivå 14. Yay. Hur kan man gå in i ett hus av misstag? Jag vet Pokelogic, Nintendo Logic, whatever, men seriöst. Man går ju inte in i ett hus av misstag. Det är fysiskt omöjligt att gå in i ett hus av misstag. Det går inte. För att komma in i ett hus måste man först gå mot huset, ställa sig utanför, öppna dörren, gå in, stänga dörren och sen gå vidare in. Så det går inte att gå in i ett hus av misstag. Det går inte. Förutom om man av någon anledning är på taket och ramlar ner genom skorstenen. Men annars så. Pokelogic! Yay! Jag hör ett ljud. Jag vet inte varifrån. Det spökar hemma hos mig. Låter det här mycket? Jag hoppas det lät jättemycket. För då blir ni döva. Nu sitter ni alla där och säger... Vad säger han? Ja. Jag vet inte vad jag ska ha med mikrofon. Jag har ju ett headset och jag... Alltså, åh. Se, det är här man behöver den hemliga koden där. Trickmaster is fabulous. Han är bög. Yes, yes, yes. Rare candy får man första gången. Yay! Hooray! Den enda anledningen till att gå in i Trickmasters hus egentligen. Alltså föremålen han ger en är inte så bra. Ja, förutom den här Rare Candy då. Men anledningen till att man vill gå in här ofta, det är för att få experience. Och det går till på följande sätt att från menu, så efter att du har klarat, för varje gym du har klarat,
Desto fler gym du klarar, desto fler utmaningar finns det tillgängliga i Trickmasters House. Och självklart öka nivån på tränarna som är inne i Trickmasters House också. Jag borde lägga till det så ingen blir förvirrad. Så till exempel... Jag vet faktiskt inte om vi har en utmaning till där inne eller inte ännu. Jag får kolla det. Men sen, när du har besegrat ett gym så öppnas en ny utmaning. Sen när du besegrar nästa så öppnas en ny utmaning igen. Och så vidare. Om man vill kan man bara samla på sig en hel hög med utmaningar och sen bara göra alla på en gång. Men det är ju inte roligt. Ska vi se om vi har en till? Nej, ser han står där. Och han säger bara, vänta tills jag har planerat färdigt nästa grej. Så ja, Dairu Hit. Den slänger vi direkt så den inte tar plats i väskan. För jag i tredje generationen kan väskan fortfarande bli full. Vilket jag stör mig på. Den dricker för mycket alkohol. Damn it. Här har vi ju en liten gynnare. Där är Goldpin och blir inte lurad av utseendet. Han är en poison type och inget annat. Nintendo Caprison, när han gjorde en blind let's play av Pokémon Emerald, som han fortfarande typ håller på med. Det här trodde han att det här var en grass type, bara för att den var grön. Kom ihåg barn, om ni gör en blind let's play av Pokémon, anta inte att en Pokémon är en typ baserat på dens färg. Gör inte det, snälla. Alltså, i vissa lägen går det ju. Men i vissa lägen är det käpprätt åt skogen. Men hur är läget annars då? Med mig är det bra, jag är arbetslös som vanligt. Men annars är det jävligt bra. Critical hit. Tack så mycket. Och accuracy drop. Tack, tack, det var vänligt. Pokémon, varför gör du så här mot mig? Jag får damp. Jag vill bo i en svamp, annars får jag damp. Tror att det är den låten Mario går runt och sjunger på ofta. Eller vad tror ni? Foresight, nej. Det gör bara så att man kan träffa spöktyper med stridstyper och normaltyper. Så nej. Nej, sa jag. Yes. Shut up. Electrike. Här har vi en electric type. Det är ganska obvious på namnet. Och här är ännu ett exempel på att ni inte ska gå efter färg. För han är grön. Hur är han en grass type då? Nej, han är en electric type. Det är väldigt uppenbart om man tittar på hans namn. Electrike. Oh. Ni fattar. Tundervave. Mudslav. Alltså, jag hatar när jag är mitt inne i en tränarstrid för jag hittar ingenting att prata om. Lol. Lollipop, lollipop, oh lolli lolli lollipop. Balum bum bum. Det var länge sedan man lyssnade på den låten. Har jag. Kör vi potions här då. Ja, det var inte Ailstorm jag skulle hela, men okej. Okay. Fine. Och ja, jag är så förbannat paranoid över att förlora en strid, så jag gör, så även om det bara saknas 3 HP så hela jag gör i alla fall. Jag har en repel, jag kommer faktiskt använda den. Okej. Nu måste jag bara tänka här. Vilken jag ska leda med, för vi kommer möta vår rival nu, nämligen. Jag vet inte. Vänta, jag valde Ailstorm. Eller ja, Mudkip. Don Trico som till att tänka på vad nu. Och då. Vad har hon?
Jag vet inte, är jag leder med Aelstorm och går åt Thunders, så går det åt Thunders helt enkelt. Finns inte så mycket annat att göra. Så jag precis att hon har, nej jag menar han, jag glömde bort att jag spelar som en kvinna just nu. Har jag? Tjena! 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 Slagma, ja men detta var ju perfekt då ju. Jag glömmer alltid bort vilka Pokémon rivalerna börjar med i det här spelet, alltid. För det varierar ju beroende på vilken start de har. För oftast när jag spelar detta så har de en Wingull. Och jag tror det innebär att jag har en Torchic, kanske. Nej, jag vet inte. Grovyle! I got something for Grovyle. His name is Eminem. Eller Slim Shady. Eller Marshall Mathers. Eller B-Rabbit. Eller den vita killen i vad det bandet nu hette. Hur många namn har Eminem haft egentligen? Typ 50 miljarders miljarder. Ungefär. Oh, Eminem. Ja, oh, här är ju en Wingull. Okej, detta är liksom riskabelt. High risk, high reward. För att Maiden har något som är supereffektivt mot Wingull. Men Wingull har också något som är supereffektivt mot Maiden. Så vi får se hur det går. Fast jag missklickade. Båda missar så du är inte så mycket. Rock Doom. Water God. Snälla ta död på den. Snälla jag ber dig. Yes. Bra jobbat Maiden. Det var härligt att se. Särskilt med tanke på att du bara är en liten Aaron. Är att förväxla med Arin Hansen, Aka Egoraptor. Ja. Item Finder. Jag använder nästan aldrig Item Finder. Jag borde göra det, men jag gör det nästan aldrig. Jag planerar något spännande, men tyvärr kan jag inte utföra det förrän jag har fått körkort och fast jobb. What? Eminem is evolving? Det är inte min plan, men ja, jag har en plan på G. Men tyvärr kan jag inte utföra det för jag har fått körkort och fast jobb. Hepp. Här har vi Taylors utveckling. Your Eminem evolved into Swallow. Swallow är Taylors utveckling. Normal flying type fortfarande. Och Swallow är faktiskt bra. Det är det. Och nu vill jag se en sak på Swallow här. Tänk vad jobbigt att sitta och titta på det här en hel dag. Känner ni hur jobbigt det är? Detta, exakt detta, fick jag utstå en gång. Fast det var inte det här spelet. Utan vad som hände var att jag spelade Spyro, Year of the Dragon. Vilket är ett väldigt roligt spel. Till PlayStation 1. Och någonting hände med kontrollen så gjorde att startknappen typ dampade loss fullständigt. Och startmenyn kom upp hela tiden. Det var irriterande. Okej, det var bara det jag undrar. Jag skulle bara kolla om han hade guts. Och det har han. Wee. Wee. Njom. RIP Paul Walker. Alltså det roliga är att när Paul Walker gick bort, jag hade aldrig hört talas om honom innan. Aldrig. Ändå har jag sett Fast and Furious, den första då.
Men jag hade ändå ingen aning om vem Paul Walker var. Och alla helt plötsligt bara skrev RIP Paul Walker och åh nej, Paul Walker är borta, hjälp! Jag hade ingen aning om vem han var. Sen såg jag bara, ah, Fast and Furious. Haha, då förstår jag att folk är ledsna för att det är jättemånga som tittar på den filmserien. Hur många finns det? Typ 6 eller 7 stycken? Om man inte räknar med Tokyo Drift eller vad det nu heter då. Jag vet att det är Fast and Furious, sen vet jag att det är Too Fast, Too Furious och sen kan jag inte resten någon annan. Hepp. Här har vi en Abron Magnemite. Yay! Välkända ansikten från första generationen. Yay! Abra, abracadabra. I wanna reach out and grab you. Det där var nog Hidden Power Fighting. Jag vet inte varför. Men alltid när en fiende har Hidden Power så verkar det vara fighting. Det verkar nästan alltid vara fighting. Jag vet inte varför, men det har typ blivit så. En gång så fångade jag en Solosis i Pokémon Black och White. Något av det. Och den hade Hidden Power Ice. Och jag blev jätteglad över det. För Hidden Power Ice är en av de bästa Hidden Powers-arnarna. Oops. Jag råkar komma åt speed-up-buttonen där. Jag tryckte på fel knapp. En strid till, sen är vi framme i nästa stad. Och då kommer jag avsluta det när vi är framme där. Så i nästa avsnitt gör vi andra grejer helt enkelt. Ultraboll, härligt. Du-du-du-du. Du-du-du-du-du-du-du. Nivå 11. Yay! Aha! Hade du träffat hade jag blivit så arg, för jag hatar Confusion. Åh, jag hatar det. Wailmer är en Pokémon vi inte har sett innan. Här är Wailmer. Ganska uppenbart att det är baserat på en val. Det är en water type, helt enkelt. Finns inte så mycket mer att säga. Så använder du Growl. Det var jag som bröt Wailmers ryggrad. Aquaknalle! Stop! Wailmer, what are you doing? Wailmer, stop! Kolla på hans fåniga leende. Han hånar mig. Och Aaron, kan du snälla sluta missa Rock Tombs? Nu har du tur, för nu var Wailmer, eller Wailmers tränare korkad som använde Rollout. Men du kommer dö i alla fall om du inte träffar Rock Tombs. Fattar du det? Träffa Rock Tombs! Tack så mycket. Varför ska det vara så svårt att träffa en attack som har 80 accuracy? Kom igen. Jag förstår att det är svårt att träffa om den är 75 accuracy. Men kom igen, 80 liksom, det är ändå ganska högt. Ah, jag dog. Peru, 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 peru. Jag gillade det de gjorde i Black och White och Black 2 och White 2. Den här, istället för dedum, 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 så hade de musik istället. Wow, jag står i munnen så S går inte att uttala längre. Men de hade musiken istället. Jag tyckte att det både var positivt och negativt på samma gång. Det var positivt på det sättet att man slapp och lyssna på dedum, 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 dedum. Men det var negativt på det sättet att om en tränare hade jättebra musik så blev den avbruten när man fick låg hälsa. Så ja, det var både positivt och negativt på samma gång. Har du en tentakul till? Jaha, du hade 4 stycken. 2 tentacools och 2 Wailmers. Snacka om jobbig tränarstid. Madushotten! Madushotterna! Fisherman Dale! Quattro Stagion. Jag har aldrig ätit en pizza. Nu är vi Marvel City.
Låt mig bara hela och sen är vi färdiga för idag. Känner jag. Det ska jag ta i flabben och det som mitt huvud är tungt. Yay! Jag bet mig tungan. Det gjorde ont. Alltså jag skojar inte, jag bet mig faktiskt i tungan. Och det gjorde jävligt ont. Men ja. I nästa avsnitt av Pokémon Emerald. Då så gör vi andra grejer helt enkelt. Jag är alldeles för tung i huvudet för att komma på något. Så vi får se vad som händer. Tack så jättemycket för att ni tittar på det här avsnittet av Pokémon Emerald. Det är jag som är glad och sur som säger hej då, bye.